Ja men, välkommen tillbaka. I dagens ärende så blir det skidor. Det blir nog hela veckan ut skidor för min del. Då tänkte jag köpa en start för herrar och damer som börjar klockan 1 och sen är det klockan 3 nästa ärende. Utöver detta ska jag dra och äta mat. Och då har de lite varierande utbud. Och det hållet jag, det går inte att se mig. Men vi ska gå dit och kolla. När jag var klar här då tänkte jag dra och prova se på bobbling. Så det blir väl en kort summering utav dagen. Ja. De har fika längst bort. Hamburgare. Bokad palt. Och så har de oxrulle med besås och falafel. Och så har de två tält där borta som inte riktigt aktiva än. Min tankegång är att jag ska fotografera. Så vokat palt tänkte jag ska vara gott. Så jag tror vi ska testa det. Jag tänkte först beställa palt, men jag ångrar mig. Så istället så var det falafel i en tortillas bröd med besås och sallad. Så ska bli intressant. Och nu undrar jag för jag har handske. Det är för att jag vill inte kladda in min utrustning. Det blir rätt så fort kladdigt med såna här saker. Rätter. Det är gott ut. Vi ska få en close-up på rätten också. Jag byter kamera. Dags att prova. Nu har det varit lite kallt för jag har gjort annat. Men, Fint bröd. Brödet är helt okej. Okay. Inget speciellt köpesbröd kvalitet, men det innehåller som är viktiga. Jag ska passa till utrustning. Ja, jag har det. Gott falafelbitar. Salladen. Det var helt okej. Okay. Alltså det var inte så många bitar sallad. Små, lagom bitar. Beasåsen. Väldigt mjuk. Jag ska säga, när det kommer till festivaler, sånt här ska vi egentligen inte köpa, man ska filma. Men, har man handskar med sig, då spelar det ingen roll. Då slipper man bli kladdig om händerna. Inte så många ingredienser, en god sås. Jag funderade först om jag skulle ta vitlök, men eftersom jag ska ju filma sen och intervjua eventuellt folk, då är vitlök kanske inte det bästa. Kort. De hade även hamburgare, de hade även oxrulle, de hade bokat palt, det som är just nu. Sen har de det hållet. Där har de andra rätter, vad jag kan se. Jag tror det ser någonting med... Jag vet inte vad det är. Vi återkommer till det. Ja, rätten kostar 90 kronor. Ganska stor bit, mycket ingredienser. Den var väldigt varm också rätt. Så perfekt när det är lite kallare, som idag. Vad mer kan man säga? Känns som pitans rollermat. Vilket är trevligt nu när det är lite kallare. Nöjd? Inte så mycket folk just nu heller. Vilket är perfekt för mig. Nej, det är inte viktigt. Ja, jag är nöjd med maten. Det har varit lite grisigt ändå.
Jag är nöjd. Och nu kom solen, så nu kör jag på med nästa ärende. Guldpeng i seniorklassen, Åsarnas IK, William Poroma! Ska se på bowling SM. Jag tror inte de har riktigt en av finalmatcher. Men det är till normalt, men alltså, det ska bli kul att se. Och så tror jag ska ta äta någonting här också. Det var ändå igång.